Ja, vi ska börja prata om pronomen. Och först blir det personliga pronomen. Personliga pronomen. Det är de här. Och då finns subjekt och det finns objekt. Subjekten är alltså personliga pronomen subjekt. Det är jag, du, han, hon, den, det. Man. Man betyder alla människor. Människor generellt. De här är singular. Då är det en person. Vi, ni, de är plural. Många personer. Objekten. Mig, dig, honom, henne, den, det och en. De är singular. Oss, er, dem. Eller dom, som vi också säger. Det är plural. Men varför subjekt, objekt? Jo, det beror på meningen. Om pronomen är subjekt i meningen, då använder vi de här. De också. Om pronomen är objekt i meningen, då använder vi de här. Till exempel, jag hämtar dig. Jag är meningens subjekt. Då använder vi subjekt. Dig eller du är meningens objekt. Alltså, objekt. Dig. Jag och mig, du och dig. De här orden betyder samma. Jag och mig betyder samma. Du och dig, samma. Hon och henne, samma. Det är bara om det är subjektet, då använder vi subjektformen. Jag, du, han, hon, den, det, vi, ni, det. Om ordet är objekt, då använder vi objektformen. Mig, dig, honom, henne, den, det, en. Oss, er, dem. Och vi kan blanda olika pronomen. Vi kan ta olika pronomen. Han träffar dem. Vi träffar er. Jag träffar henne. De träffar mig. Man kan ta olika pronomen. Det viktiga är det subjekt? Subjektformen. Är det objekt? Objektformen. Man är ett speciellt pronomen. Man betyder alla människor. Till exempel, man blir glad när någon hjälper en. Så man, alla människor blir glada när någon hjälper en. Man är subjektet. Man,
Subjekt. Blir glad när... Här har vi en bisats. Någon är subjekt. Det är ett indefinit. Det är subjekt. Det är också pronomen. Ett indefinit pronomen. Mer om det senare. Men bisatsen har också ett objekt. En. Också alla människor. Men objekt. Så, när vi använder personliga pronomen, jag, du, han, hon och så vidare, då är det viktigt att veta, är det subjekt eller objekt? Och då väljer vi subjektform eller objektform. Tack för mig.